Det började på hösten och lite mörkt på kvällarna och man la sig och tänkte det, ligga här. Oj, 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 nu är jag här. Och man hade ju vetat om det långt, jag tänkte det är inte möjligt. Och så tänkte man, åh, hur ska det här gå? Och så började man gråta och så tänkte man, så somnar man då. Jag, som så många andra, kom ju hit därför att jag var skilsmässobarn. Och jag skickades väl hit delvis för att inte bli mammas gosse, vilket jag förmodligen redan var. Stig upp, låt oss gå. Här kommer han som ska förråda mig. Så ber vi far gå. Fader vår, som är i himmelen, helgat vare ditt namn. Tillkom ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag. Förlåt oss våra skulder. Det var 10 år sedan vi reste här senast, till Lundsbergs internatskola. Då var vi det första filmteamet på över 30 år som släpptes in. Och visst är det märkligt att så många barn till välbeställda människor i över 100 år har skickats den här långa vägen djupt in i Värmlands skogar. När jag pratar med greve Carl Piper berättar han att tiden på Lundsberg är något han helst vill glömma. Han vill inte heller vara med på intervju. Carl Piper är inte den enda som inte vill ställa upp. Diskretion och osynlighet har varit överklassens signum i Sverige. Finns den överhuvudtaget? Ja, det gör det som i alla länder. Finns det som i alla andra länder. Är den mer synlig i Sverige eller är den mindre synlig? Mindre synlig. På vilket sätt då? Jantelagen. Jag tycker det är svårt att definiera. Ja, det går inte. Jag ska definiera mig själv som underklass just nu. Ebba från Sydow sa en jätterolig kommentar i somras att hon skulle klassificera sig själv som arbetarklass för hon arbetar så mycket. Mm. Man vill inte helst försöka se sig själv i någon form av klass, tycker jag. Då blir det så låst på något vänster. Jag tror att det är totalt tabu på att prata om klassen, men jag tror att alla på något sätt kämpar för att... Alla människor vill ha någon sorts klasstillhörighet. Annette Kullenberg har skrivit om överklassen flera gånger. Har den någon koppling till Lundsberg? Alla har inte gått på Lundsberg, men nästan alla visar sig till min stora förvåning. För att på några punkter så är ju alla de här som har gått då på dessa internat, de är stöpta i samma form. Alltså de trivs bäst ihop med varandra. Det blir mindre problem på det viset. Penalism är det första man tänker. Nollning, skändning av nya elever, regn och kyla och djävulskap. Gråtande pojkar som drar sig undan för att de inte står ut. Folk som rymmer, tvångshämtas, kommer tillbaks. Det är det man tänker när man hör internatskolan. Ja, men vi som gick på Solbacka betraktade Lundsbergarna som mjukisar. Vad är egentligen sanningen om Lundsberg? Det har sipprat ut historier om penalism, bajsattacker, nedbrända stugor. Hur mycket är fantasier? Och vad är verklighet? Det svåra är att få människor att berätta. Sen är det inte vilka som helst man har att göra med. Hur man utsätter hot. Hot som inte tas på allvar och dödshot. Jag har blivit rad att inte tala om Lundsberg. Det är någonting här som jag tycker är
lite obehagligt. Och som gästar gör mig lite, om jag får använda uttrycket, förbannad. Ja, men alltså det är väl det som bygger hela tanken kring den typen av skolor. Även om man putsar lite i kanterna så grunden tar man inte bort. En del känner sig kränkta och få vill träda fram och prata om sin relation med skolan. Då kan jag tänka ännu mer. Är det fortfarande lika kulen? När vi äntligen, efter 1,5 års övertalning, får lov att komma och filma, kan jag inte släppa frågan. Vad gör Lundsberg egentligen med människorna som kommer hit? Lundsberg är Sveriges äldsta internatskola. Många kända ansikten har gått här. Michael Treskov, Expressens grundare Carl Adam Nykopp, skådespelaren Johan Rabeus, finansmannen Carl Bennett och Louise Boye av Gennes, för att nämna några. Det mesta är sig likt. På elevhemmet Forest Hill ser lunchrutinerna ut som de har gjort i generation efter generation. På höger sida här i bild står de äldre eleverna och till vänster de yngre. Tack så mycket. Du är helt ordentligt. Välkommen. Bra. Då så. Så är vi välkomna till bords. Varsågoda. Alla våra skolledare tror jag har haft en mycket god ambition att föra skolan vidare och att utvecklas framåt. Enda problemet på Lundsberg är att det får inte gå för snabbt framåt. Tar man 3 steg framåt så får man vara beredd att ta 1,5 bak. Gode Gud, välsigna maten. Amen. Exempelvis styrreformen, den har vi inte lyckats genomföra på Lundsberg, utan vi har fortfarande ny reformen. Nya elever som börjar på skolan, de är ju alltid, de hejar latt och säger hej, hej. Vi lär dem varsamt att säga god dag, så att man till hela vuxenvärlden säger man god dag. Man kan säga att alla våra traditioner, och om man nu vill kalla det för regler, det bärs ner genom generation till generation. Forstills vägnar ska jag hälsa våra gäster välkomna till Forstill. Jag hoppas att maten ska smaka bra och att vi får en trevlig vistelse här. Tack så mycket. Vi hade en styrelseledamot för några år sedan som tyckte att vi var alldeles för omoderna. Och han föreslog då att vi skulle genomföra DU-reformen. Men då bromsade eleverna så att hela styrelsen fick ge sig. Lundsberg är en resa i tiden. En plats där allt finns kvar. Det här är elevhemmet Forest Hill för exakt 10 år sedan. Godmiddag, godmiddag. Troman, ordningsman. Nej, inte speciellt. Nej, ingen annan. Varsågoda. De här pojkarna är anpassningsbara. De letar efter sin identitet. Det är nu den formas. På Lundsberg är normen behärskning, stil och diskretion. Gode Gud, välsigna maten. Amen. ...1996 berättade lille Willem de Gär så här om vad som är viktigt på Lundsberg vid maten. Bordskicket här uppe är ganska speciellt och man sitter fint och sådär. Och gör man inte det så får man en utdukning, och då betyder att man dukar ut efter alla som har suttit där. Första ringarna har som uppgift att vara bordsvakter, det är de som ger oss straffen. Vad har du misskött dig när det gäller bordskick då? Kanske haft armbågarna på bordet. Eller har de för långt upp helt enkelt. Eller kan man ta flera klunkar och svepa glaset. Som kan hända om man är riktigt törstig, så är det lätt hänt. Eller ta för många tuggor. Att man inte lägger ner besticker emellanåt. Att man bara tuggar på eller tuggar med öppen mun är en väldigt vanlig sak att visa. Man är oslagbar.
Tack gode Gud för maten. Amen. Tack, tack. Men jag då är ju en tarmludd som det kallas. Den minsta lilla plutten på hela hemmet. Och det är kanske inte alltid så kul för att till exempel när man sitter i en salong med alla andra och tittar på en bra film så ringer telefonen oturligt nog och pekar alla på mig och så är det bara springa ut och svara. Jag har inte så mycket att säga för alla är äldre och alla har mer poäng så att då är det bara att svara. Men fördelarna med det är att jag kan göra när jag går i nian till exempel, när det är andra nior som sitter där så kan jag säga till dem att de ska svara och det blir kul. Jag kan alltid sitta där och smila lite.